Min stora liksom, mantra under det här kommande året handlar om att alliansen består ju av fyra partier. Vi har samarbetat i många, många år. Så det är klart att alliansen består som ett partisamarbete. Vi fyrdubblar antalet lärare, både satsar på skolan. Vi stärker matematiktimmarna. Så har vi lagt ungefär 40 miljarder. Det vi nu gör det är att vi adderar. Vi gör det billigare att vara med i A-kassan. I år lägger vi en budget. Vi inför ett läslyft. Och vi gör ju det här för jobbens skull. Vi gör en miljöbilsatsning. Vi stärker satsningarna. Vi försöker också genom Okej, vi är ju fyra partier i alliansen. Det är ju lite det som är poängen. Jag är ju en varm alliansvän. Jag vill ju byta ut Stefan Löfven och bilda en ny alliansregering. Fyra partier som samarbetar i regeringen och ibland får Moderaterna ge och ibland så får Centerpartiet ge. Mm. Och det här samarbetet för att det ska växa och bli än starkare 2014, då handlar det om ett god ton men också att man tillåts att profilera sig. Utan vi är fyra partier i regeringen som står bakom de viktiga reformer vi har gjort för att stärka barnens perspektiv, både vad gäller vården och vad gäller skolan. Ja, fast vi har ju varit väldigt tydliga med att vi kommer inte stödja en socialdemokratisk budget, utan vi kommer ju rösta ja för en alliansbudget. Vi fyra partiledare för alliansen är ju fortfarande kvar. Jag hade mer än gärna fortsatt tillsammans med Fredrik Reinfeldt att utveckla alliansen, helst i regeringsställning, men nu blir det i opposition och om ett halvår med en ny moderatledare så att vi kan återta makten 2018. Vi fyra partiledare för alliansen är ju fortfarande kvar. Jag hade gärna lagt en alliansbudget igår. Jag hade gärna lagt den i morgon också. Jag har inga problem med en alliansgemensam budget, för jag vill ju ha en alliansregering. Jag tror att det skulle vara den bästa lösningen för Sverige just nu. Att få en regering som med kraft kan göra förändringar som Sverige behöver. Vad vill vi göra när vi vinner valet nästa år? För det är ju nästa år. Vad vill vi genomföra reformer under de kommande fyra åren? Och hur ska vi göra det? Och då behöver vi se till att alla fyra partier växer. Och att markera att en röst på Sverigedemokraterna är en röst för en fortsatt Stefan Löfven-regering. Kan du förstå att det känns förvirrande för många att de inte riktigt vet vad de röstar på när de röstar på Centern? Nej. Nej. Och sen går ni ut och gör ett utspel som också ser ut att skapa oro. Tycker du att det är ansvarsfullt att göra det? Du har ju ändå tagit en annan ställning tidigare. Ja, men jag tycker det. Ja, nu låter det som ni håller på att bli lite osams också, som väl igen. Varsågod. Det är ju det som är syftet. Ja. För att det som Centerpartiet har gått ut med, det handlar om att försöka ena alliansen i den här hanteringsfrågan. Det handlar om att hålla ihop alliansen, att hitta en väg framåt. Fast du fick ju inget stöd för att du ville plocka ut enskilda skatter. Men vi har haft de här samtalen i alliansen och vi kommer fortsätta nu de kommande veckorna. För vi måste hitta en väg framåt. Och jag gör ju det här för att alliansen behöver komma framåt nu och se till att vinna valet tillsammans, att fokusera på politiken. Känner du att det är bättre att samarbeta med Socialdemokraterna än Sverigedemokraterna? För så kan det ju faktiskt se ut. Nej, det valet kommer vi aldrig stå emellan. Politiken handlar ju om politiska värderingar och om ideologi, och där skiljer vi oss åt otroligt mycket. Det är ju mellan mig och Stefan Löfven det blir som tuffaste debatter, just för att vi tycker olika ideologiskt. Men som ansvarsfull politiker sen framåt, då behöver man ju se till att landet ska kunna styra. Så det vill jag helst göra tillsammans med alliansen. Så den vill jag genomföra när jag kommer till makten. Kan du förstå väljarna att det känns ju inte som det är någon enad allians just nu? Nej, men jag förstår det. Och vi behöver ju skärpa till oss. Vi behöver ju se till att få en gemensam linje framåt. Och det förslag som Centerpartiet la för en vecka sedan, det var faktiskt en ambition bakom det att få ihop alliansen igen. Nej, men framförallt ska man väl komma ihåg att vi är i en kontrast till Socialdemokraterna och Miljöpartiet här. Men det är viktigt då att alliansen håller ihop, för det är där vi har styrkan. Kan vi hitta ett ansvarstagande framåt där vi håller ihop alliansen, men där vi kan föra samtal över blockgränsen? Mm.
Okej, vi hoppas att tittarna och väljarna hängde med i det. Det är ett knepigt läge. Det är det. Tack Annie Lööf för att du kom hit. Tack. Men kan du förstå att det känns förvirrande för många att de inte riktigt vet vad de röstar på när de röstar på Centern? Nej. Nej. Det är ett knepigt läge. Det är det. Tack. Jag har en möjlighet att ha två bollar i luften samtidigt. Så då, är du beredd att göra överenskommelser med en rödgrön regering så att de får igenom sin budget? Jag är beredd att ta ansvar som allians givetvis. Det har vi sagt under många gånger till Stefan Löfven när vi har träffats. Direkt efter valdagen så sa vi... Som hela alliansen alltså? Men du som centerpartiledare är inte beredd att gå in och göra överenskommelser? Vi har sagt att det är bättre ju fler partier som ingår. No shit, Sherlock. Och därför så är hela alliansen med när vi sluter överenskommelser om energi till exempel. Försvaret har vi en sådan. Men också när vi tänker på friskolor och annat. Det tycker vi är viktigt att fler partier står bakom detta. No shit, Sherlock. Vilket parti står ni närmast vad gäller migrationspolitiken? Ja, det är nog de andra allianspartierna får man väl ändå säga. För att tittar man på den politik vi driver både inom arbetskraftsinvandringen, hur vi ser på EU, hur vi arbetar med mottagandesystemet i Sverige och integrationen så ligger vi ju väldigt likt varandra. Men det som skiljer oss åt, det är ju en del såklart. Men det ska inte överskugga allt det som faktiskt förenar oss. Du var på honom och sa att ja, men ni stödjer någon annan och sådär. Vad ger det för bild av en allians tycker du? Nej, men att vi är fyra olika partier. Hade vi tyckt exakt lika. Som är oense i en väldigt stor fråga. Ja, och samma är det ju internt i regeringen mellan Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Socialdemokraterna. Men nu pratar vi alliansen. Ja, och det visar ju också styrkan i alliansen. Fast det är ju, finns ju så otroligt mycket som förenar. Alltså, alliansen är ju den största och viktigaste värderingsgemenskapen i svensk politik. Vi har ju väldigt mycket som förenar oss. Vi har ju mer som förenar oss än som skiljer oss åt. Och det är därför som vi är det enda regeringsalternativet i höst. Därför vi går fram gemensamt inför valet. Om du får förklara, hur ska ni få till stånd en alliansregering? Ja, väljarna har ju alla möjligheter att rösta fram en stark alliansregering. Det är 3 veckor kvar till valet. Och jag jobbar ju dag som natt nu får man väl säga för att Centerpartiet ska få ett starkt stöd men också mina 3 allianskollegor. Och blir vi större än de rödgröna då kommer vi att söka stöd för en alliansregering. Blir vi inte det, nej men då måste alliansen hålla ihop och så måste vi söka stöd över blockgränsen för att kunna styra Sverige tryggt framåt. Och för Ulf Kristersson så är det ju otänkbart att splittra alliansen, att lämna alliansen för att börja förhandla och söka stöd från Sverigedemokraterna. Hans alternativ som han går till val på det är att hålla ihop oss. Och jag vill ju också hålla ihop alliansen. För idag meddelade Centerpartiet att man tänker rösta nej till Moderaternas Ulf Kristersson i morgondagens statsministeromröstning. Det är ni som står i vägen för Ulf Kristersson, för honom att bli just statsminister. Hur känns det att bli första borgerliga partiledaren på 40 år och rösta nej till en borgerlig statsministerkandidat? Det här handlar ju om att jag vill hålla ihop alliansen. Och... Så därför så kommer jag inte att ge något besked där, för jag tror att det är ett osannolikt scenario. Alliansen vill ju tillträda som regering. Stefan Löfven vill tillträda som S-regering. Och Stefan Löfven har också sagt att han tror mycket på blocköverskridande samtal. Men när man skrapar lite på det så är det ju bara intressant för honom om han själv sitter som statsminister. Det är framförallt viktigt att nu fokusera på hur vi ska kunna få fart och kunna få en alliansregering att tillträda. Och du har ju sagt, det bara 1 år sedan i en intervju i Expressen så sa du, jag äter hellre upp min högra sko än sitter i regeringen med Stefan Löfven. För idag meddelade Centerpartiet att man tänker rösta nej till Moderaternas Ulf Kristersson i morgondagens statsministeromröstning. Ja, Mats, vilka slutsatser drar du av det här? Ja, det vi ser nu är att alliansen faller samman inför öppen ridå. Mikael Odenberg då, vad säger du idag? Finns, existerar alliansen? Nej, den har nu avlidit efter vid 14 års ålder och den kommer att begravas på onsdag.
vill ju byta ut Stefan Löfven och bilda en ny slagkraftig och handlingskraftig alliansregering. Du ska rösta på Centerpartiet om du vill se ett nytt ledarskap för Sverige och du ska använda din röst för förändring. Kommer du att upp din högerskor nu? Kommer du att upp din högerskor nu?